Hej och välkomna. Idag ska ni få lära er några saker om hur man kan lära sig att slappna av och få mer frid i sin tillvaro. Det är viktigt när ni tittar eller lyssnar på det här att ni inte framför någon typ av fordon, cyklar, kör bil, traktor eller liknande. Det är också viktigt att ni inte är på ert arbete eller i skolan. Det är så här också att jag har blivit lite förkyld, men jag tror att det här ska nog gå bra ändå. Leta upp en plats där ni känner er trygga, där ni kan få vara i fri en stund och där det är tyst. Sen så sätter ni er bekvämt och känner att kroppen fylls av lugn. Ni andas sakta och lugnt och tänker inte på någonting. Känn hur era fötter och ben blir alldeles tunga och avslappnade och varma. Känn hur lugnet kommer till er. Ursäkta. Nu tar ni och så känner ni att även era händer och armar blir alldeles tunga. Och det känns som om det kommer varm vaniljsås som fyller först era ben, sen era armar och långt ut era händer och era tår. Och ni känner hur lugnet kommer till er. Luta ner tillbaks. Tänk på en vacker plats som ni tycker om att vara på. Och så känner ni att ni behöver inte tänka på arbete eller vara någon annanstans än bara just här och nu. Låt tystnaden sprida sig i rummet. Känn hur hela kroppen blir tung och ni känner lugnet komma till er. Ursäkta. Ni blir tyngre och tyngre och ni känner att fötterna blir tyngre och armarna blir tyngre och kroppen blir tyngre och huvudet lutar sig framåt, blir tyngre, tyngre, tyngre.